Hallå hallå, fredag igen och nu solen skiner som den ska på sommaren och det är dessutom i kombination med en härlig kabbe. Kan inte bli bättre. Idag hörni så ska vi snacka om Bjuck återigen för att det går inte riktigt att lämna dessa härliga bilar åt slumpen. För Bjuckarna är speciella och tro mig när jag säger att just den här 59an, extremt speciell. Det finns flera olika saker som gör att den är så pass speciell som den faktiskt är. Och det har, till att börja med så har det ju att göra med att 1959 så tar Bjuck fram en helt ny produktionslinje. Det innebär att man byter ut då alla de här traditionella 50-talsmodellerna som heter då Special och Super. Och 58 hade ju då dessutom Limited och Roadmaster och allt vad de hette. Sen då 1959 här, då kommer man med då Le Sabre, man har Invictan. Och sen så har man då Electran och sen har man någonting som heter Electra 225. 225 och man kallar den också för Deuce and a Quarter. Det är alltså ett smeknamn i USA för de här bilarna. Så 225, det har att göra med att den är 225 inches då lång. Så att de här bilarna är väldigt, väldigt långa. De är alltså någonstans 572 tror jag just att 225 är. Och det skiljer sig alltså i längd mellan vanliga Electran och 225. Och det här är en 225, så att vi har en Bjuck Electra 225 1959 i cabriolet-utförande och det är inte dåligt. Så modellen är alltså 48, börjar modellnamnen på body style när man har då en Electra 225. Och sen så är det också så på chassinumren, då börjar det också med siffran 8 för att identifiera vilken serie. Så har man då till exempel Sabre, då är det 44, då är det en 4 som första och när det är en Electra 225 då är det en 8 som första i VIN-numret. En hel djungel är det med allt det där. Hur som haver, vad är det då som är extra med just den här? Jo, förutom, det var ju top of the line. Det var så värst utav dem allihopa just för att det var dessutom en cab i det här fallet. Och sen så har man då, när man hade 225 så hade man ju all lyx. Man hade mycket mer standard options. Och i det här fallet så är det dessutom, kommer ni få se, bucket seats. Och det, mina vänner, det är bara Electra 225-cabben du kunde få med bucket seats option. Så det är väldigt ovanligt att få se de här med bucket seats. Så det är coolt, riktigt coolt. Det får ett bilhjärta att slå lite snabbare. Vi hoppar in lite grann på detaljerna, men innan det så ska jag faktiskt ta och nämna också att namnet Electra, för att det är en del som brukar fråga mig också på museet. Det här Electra, Bjuck Electra, varför heter de så? Och det är egentligen ingen jättegrej, utan det är så att han som var president för Bjuck, alltså chef på Bjuck på den tiden, jag tror att det var hans svägerska eller om det var hans syster, vet inte exakt kopplingen där. Men hon hette i alla fall Electra. Så att man tog och lånade hennes namn till den här serien då som Bjuck skapade 1959. Så att man marknadsförde dem som en helt new and improved super Bjuck liksom. Så att 59-arna skulle liksom slå allting och det skulle bli världens grej. Och man klev in ännu mer i det här med rymdåldern och liksom spaceships och grejer. Och det ser man på formen och det är därför 59-arna är så jäkla coola. Häng med hörni så kollar vi lite på detaljerna. Vi börjar med baken. Vi går in och ni får se lite grann och se och notera också hur de här vingarna vill jag ju kalla det i det här fallet. För det här är rejäla vingar. Så att man har liksom den här snygga då platta luckan. Bakluckan sluttar uppifrån, ni ser där kabbskyddet och sen sluttar det neråt. Och sen växer alltihopa uppåt igen. Åt båda hållen, distinkt, markant stora vingar i det här fallet. Och sen har man de här skitsnygga då spaceship-inspirerade bakljusen, röda. Och ni ser också där Bjuck-texten, skitsnyggt. Och sen har vi också, ni ser stötfångaren. Ingen jättegrej, utan där satsar man på stylish, att den skulle vara helt rak, straight, snygg. För att det händer ju så mycket annat här uppe med vingarna, så man behöver liksom inte ta in någon mer med stötfångaren. Så kan vi gå in och titta på emblemet också, ser ni på bakluckan där. Det är så jäkla snyggt, så här riddarinspirerat emblem. Det är alltså typ som en stjärna och så är det riddare och ni ser här med tuppkammen här på riddarrustningen och det är så jäkla snyggt där. Det är grymt. Vi ska öppna också när vi ändå är här bak så ska vi se hur det ser ut i skuffen. Där har vi också Fender Shirtsen. Vi har valt att inte montera dem, men de ligger där i också så att det har vi också på plats. Om det var någon som funderade över det. Vi ser där. Relativt standard alltihopa. Bilen är i väldigt bra skick. I vanlig ordning, vi brukar ju hålla ribban ganska högt här på World of Classics. Nyckeln i hand. Sen kan vi stänga. Det vill man inte göra innan. Det är jobbigt att krypa igenom kabbskydd och grejer. Kabbsäckar och grejer. Så ni ser här den extremt vackra också sidan utav bilen.
Och här tycker jag att det vi ska egentligen highlighta framför allt, det är det här otroligt läckra de har gjort. Man har nämligen en list som går hela vägen. Ni ser att den börjar här framme. Den börjar hela vägen fram på huvudet. Det kommer ni se sen. Men här går den alltså hela vägen bak. Så den alltså täcker hela bilens längd. Så när som på någon liten millimeter som ni ser bak vid bakljuskromet. Bara någon millimeter som inte går ihop då med. Och sen så blir han ju också spetsigare och mindre. Han blir ju alltså inte lika tjock i diameter längst bak, utan han är som tjockast och bredast fram till då, eller längs hela linjen. Alltså fram är han ännu, där är han jättebred, och sen så blir han mindre och mindre och mindre, mindre hela vägen bak. Sen har vi också det här. Skitsnygg detalj tycker jag på de här. Och det är också då, här har vi återigen det här emblemet med riddarrustningen, dock i mindre format än vad det var på bakluckan. Och sen täcker det då hela sparklådan. Det är ju sparklådelisten egentligen blir allt det där. Och sen har man också den här listen som sticker fram. Coolt. Riktigt coolt där. Vi passar på, öppnar. Tittar vi in ut i bilen när vi ändå är här. Titta. Svart och rött. Vilken kombination. Och när man har då en lyxbil som Elektran är, då har man ju också då elhissar, man har elsoffa, man har i det här fallet dessutom automatisk avbländning. Titta vad läcker den är. Titta på bucket seat-sätena, vad snygga de är. Alltså det är också läder då. Det är skinnklädsel när man köpte en Elektra med bucket seat. Så här har man läderutrustning när det är Elektra 225. Sen ser ni också där också på handskfacket, så har ni också riddaren emblemet. Så det är ett återkommande tema på Buick 59. Och ni ser här också power steering, och så har vi den här klassiska skölden. Det här känner ni igen också från 58-erna. Jag har sett det där till på Limited också bland annat. Man har den här lite bjuckskölden och sen är det power steering. Jag vet inte om det är så att de satsar på det här med lite royalty, royal, att det är därför det här med riddare också är med, att det är lite adligt och så vidare. Ni ser här vad snyggt det är. Här är automatisk avbländningen. Väldigt diskret. Sticker inte upp så mycket, utan brädan bygger upp och den bygger ungefär i samma nivå där. Och sen så ser ni de här sportiga, runda instrumenten i då kombination med det liggande rektangulära hastighetsmätaren där. Smakfullt. Mycket smakfullt skulle jag vilja säga. Snyggt också med krom där hela fram på panelen. Så, sen ska ni, tittar vi framskärmen där, eller framför hjulhuset, så ser ni då Elektratexten. Jäkligt snyggt. Elektra 225. Och det är ju faktiskt så att har man en Elektra med 225, då är det något väldigt, väldigt speciellt. För de är också tillverkade såklart då i mindre produktioner. Det är bara ett fåtal tusen bilar i cab Elektra 225. Så jag tror att den vanliga Elektra cabben till exempel, den är gjord i ungefär dubbelt så många. Så det är en jäkla skillnad på de där två faktiskt. Och sen såklart när man står bredvid dem då, att det är längdskillnad också. Nu ser ni här, och det här är ju... Det är vackert. Den ska ju då såklart påminna om bakdelen. Så att här har man också det här svepet. Man har liksom en lägsta punkt. Och så går fenorna, eller vingarna. Så man har till och med framvingar på Buick 59. Det är så snyggt. Det är så snyggt. Och här ser ni vad jag menade det här med kromlisten. Så den kromlisten går ju alltså huven, över då framskärmarna och hela vägen förbi framskärmarna. Så att det är så man har gjort det. Det är väldigt, väldigt snygg detalj. Återigen, riddarhuvudet. Buick, snygg skrivstilstext. Och sen kommer man in på en av de läckraste grillarna och fronterna jag har sett. Snyggt emblem i mitten. Och de här tärningarna, eller vad man ska kalla dem, de är inte att leka med. Stora, rektangulära, mönstrade och kromade. Skitsnyggt där. Så jäkla snyggt. Det påminner lite grann, det som kan Buick 58 också, påminner lite grann om det, men det har bara växt. Den har käkat någon typ av gödningsmedel och blivit större bara helt enkelt. Och sen ser ni också positionsljusen där, liggande, väldigt stora, långa glas. Också signifikant då för 59. Och det här är också en detalj. Strålkastarna, lite lätt, istället för att ligga liggandes bredvid varandra, så är de lite lätt uppflyttade, så att de är liksom snett uppflyttade istället. Jäkligt god grej. Och här då, öppnar vi huven. Vi tittar vad vi har. Och ni ser där vad snyggt det är. Sitter en 401, nailhead,
tror att de låg på 325 häst ungefär. Sen har man då en automat, en Dynaflow-låda. Och då fick man ju också när man hade en Elektra, det var power steering, det var power brakes. Man hade alltså både styrservo och bromservo och så vidare också då. Så att man skulle ha en, man skulle känna att man satt i en lyxbil helt enkelt. Det är det, man känner skillnaden. Man känner skillnaden ifrån till exempel Chevrolet och Buick. Det är skillnad. Chevrolet må vara idag en, vad ska jag säga, en dussin populärare bil. Och det har att göra med mycket att det går att fixa med dem lätt och så vidare. Men Buick är Buick. Det är så nära Cadillac som man kommer. Så Buick och Cadillac brukar jag säga, det är syskon med varandra. Många saker delar de också med varandra, med handtag och det är mycket sådana här grejer som de faktiskt delar med varandra. Så att Cadillac och Buick, väldigt hög nivå båda två. Buicken ligger precis på gränsen till Cadillacen. Och det känner man om man kör dem. Det är en helt annan fjädring, det är en helt annan gång. Du har inte det här liksom, vad ska jag säga, squeaky och knastrande och knarrande och så vidare. Utan det är väldigt rejäl och distinkt och det är ihopskruvat ordentligt. Men det är klart, bilen kostade ju också dubbelt så mycket, mer än dubbelt så mycket än vad en Cheva gjorde. Så att det är klart, då ska det vara lite annat. Man ska få någonting för pengarna. Så är det. Hörrni, hoppas ni mår bra allihopa. Nu kör vi vidare in i helgen. Hoppas att vi hinner åka lite raggabil och kanske dricka ett par bärs och må gott. Och njuta av solen. Sköt om er. Vi hörs. Hej.